stod vi utanför Ericsson-byggnaden där en anställd hoppade ifrån taket i sin död för några månader sedan i samband med att folk började sättas i fängelse i Kina angående spionage och alltså allt det här var kopplat till telekombranschen, däribland den här utredningen som sker mot Ericsson och Huawei. Och det intressanta med den här byggnaden är, som ni ser, att den är i genomskärning med glasfönster tvärs genom byggnaden. Det fanns en föregångare till George Orwells berättelse 1984, och den boken hette Vi, alltså som i Vi tillsammans. Och det är en rysk författare som skriver boken Vi efter det att han flyr revolutionen i Ryssland, det som kallas, eller som sen blir till Sovjetunionen. Och i boken, så eftersom det är ganska långt tillbaka teknologiskt innan dess att man har samma övervakningskameror så som beskrivs i boken av, ja, egentligen heter ju författaren Eric Blair, men alltså boken 1984, då löser man den här övervakningsfrågan genom att alla byggnader i städerna är byggda utav glas. Så människor har full så här, insyn i andra människors privatliv hela tiden. Här har vi det symboliserat i Ericssons byggnad. Och Ericsson är ju som ingen liten slump, alltså det företag som började att lägga telenät runt om i världen redan på 1800-talet och som har än idag världens största telekominfrastrukturkontroll, alltså kontroll över telenät över hela världen och dessutom internet och så vidare. Och den kontrollen, om kunskap är makt och man behöver ett informationsövertag för att till exempel bedriva krigföring, om den nu är militär eller ekonomisk, så tycker jag ändå symbolvärdet i en byggnad i glas i genomskärning så här ändå är ganska så talande i sig. Alltså det företag, det bolag som just nu har alltså lejonparten av telekommunikationsinfrastrukturell kontroll på planeten, det bolag har också anställd under lupp, precis så, som i den dystopiska boken från början av 1900-talet som heter Vi, skriven av en författare som flyr Sovjetunionens och kommunismens massövervakning och angiverisamhälle, som då senare inspirerar Eric Blair med pseudonymen George Orwell att skriva boken 1984. Och vad lever vi i för samhälle idag? Det är bara att fråga er, vad är det egentligen som styr hela planeten?